Idag ska vi prata nischbanker, storbanker, privatlån och företagskrediter. Det här blir väldigt intressant kan jag lova. Välkommen till dagens fullspäckade börslunch. Tisdag idag 16 juni, Stockholmsbörsen är fortsatt glad, upp nästan 1%, men ingen är väl gladare än vi som har 3 tunga bankveteraner i studion. Rodney Alvén känner ni alla till. Bredvid mig sitter Öyvind ONS som är vd för Morrow Bank, och där borta Jessica Sparfelt som leder en utmanare inom företagsfinansiering för lite mindre bolag. Behövs sådana som ni? Definitivt, och behovet växer så att det behövs fler av oss. Och det är dagens diskussionspunkt som vi ska återkomma till snart, ska jag säga. Ja, jag tänkte vända mig till dig Öyvind också. Du representerar ju nu en bransch som har blivit ganska stor på Stockholmsbörsen. Vi har haft väldigt många bolag inom nischbanker. Behövs de? Ja, det tror jag absolut. Altså, tilgang til kreditt är ju en samfunnsøkonomisk viktig funksjon. Så det å gi kreditter till människor som har behov för det, för olika formål, det tror vi absolut är riktigt och viktigt. Hur går sektorn på börsen då? Om du får svara för liksom hela... Ja, sektorn har väl gått lite kalde sidelengs i år så långt. Det har väl varit lite sån risk-off. Folk har tagit pengarna sina lite ut av nischebanker och placerat i andra platser. Det är Noba som är den största nischebanken på börsen och konkurrent och av oss. Så vi är ju en del farga och påverka av hur Noba går oss andra nischebanker på börsen. Ja. Så jag skulle gärna sett att det gick något bättre så långt, men detta är ju en långsiktig ting, så vi får bara följa med vidare. Ja. Rodney, vill du expandera på det eller vill du ha en raketfråga? Nej, men jag tror att banker generellt har varit lite out of fashion. Det har varit mycket mer på tech, mycket mer på tillväxt. Och med tanke på att räntorna är liksom ändå varit osäkert så påverkar det bankernas intjäning. Så det är ganska naturlig kursutveckling. Raketfrågan då. SpaceX ångar på 10% till i förhanden idag, 20% igår. Är det här stort nog för att göra avtryck hos till exempel Avanza Nordnet? Nej, inte i sig självt, men det kommer innebära att riskaptiten förmodligen fortsätter att öka. Vi kommer att se fler IPO och så vidare. Så att trenden är definitivt till fördel för Avanza Nordnet. Vi närmar oss vår huvudrätt, men lite nyheter ska vi ha först. Vi kör det. Det har hänt en del saker på börsen idag. Securitas har presenterat nya mål för sin kapitalmarknadsdag. Bland annat ett övergripande mål om 10% genomsnittlig vinsttillväxt per aktie över en konjunkturcykel. Bolaget säger också att man tillsammans med, just det här var för skuldsättning, kassaflöde och utdelningspolicy har man kommit med nya mål. Men aktien backar 3,7% på en övrigt stigande börs. Sen har BeijerRef, då har EQT sålt alla sina aktier nu i BeijerRef och de är klara där, och det gjorde de på en placing på 132 kronor. Men den är faktiskt upp idag, så det är väl skönt att överhänget är klart och affären är färdig. Och så har Saab tagit en order från Frankrike på antitanksystem. Den aktien är upp 2,6%. Norwegian är väl dagens mest spännande bolagsnyhet. Så spännande att jag måste harkla mig lite. Flygbolaget köper Petter Stordalens resebyrå Jätte Nordic Leisure Travel Group, där Altor också finns bland ägarna. Så går de ihop i någon slags röra och blir delägare i detta tillsammans. BS Vingresor, Kärreborg och charterflygbolaget Sunclass är några namn i det här spännande nya konglomeratet som faktiskt överväger en sidonotering i Stockholm också. Kul med en norsk närvaro på Stockholmsbörsen. Det kan väl ställa oss positiva till. Det är ju positivt till, selvfølgelig. Ja, mycket bra. Dagens huvuddiskussion då. Mats Kviberg har varit ute i Dagens Industri, skrivit en debattartikel. Peter Benson har varit ute på X och debatterat det faktum att svenska storbanker eller nordiska storbanker har för låga, inte för höga kreditförluster. Det här gör att de borde skämmas eftersom de istället borde låna ut mer pengar till svenska småföretag. Korta tankar på denna samhällsdebatt? Den samhällsdebatten, jag tänker att storbankerna är väldigt, väldigt bra. De gör precis det de bör utifrån deras samhällsansvar, riskaptit och hur de bör operera. Jag är jätteglad och tacksam för att storbankerna inte tar dramatiskt mycket större risker. Och det gör ju även att nischbanker har en större och märkbar scen att operera på. Så att det behövs ju mer finansiering naturligtvis, men det är inte kanske alltid bankerna som ska stå för det.
Samma fråga. Ja, det är ju lite samma dynamiken innenfor retail och privatlån. Hvor jeg tenker at storbankene som også opererer innenfor blankolån, det är väldigt många som kanske inte vet det, men de gör ju det. De är också en stor aktör på det markedet där. Men kanske med ett annat segment i fokus och andra modeller och andra risikoappetit. Så det att vi spelar en roll sammen med de storbankene tror jag är väldigt analogt med hvordan dere gör det på affärssidan. Ja. Jag tänkte, Rodney, den här kritiken som framförs nu om att svenska banker är lite för fega, tar lite för låga kreditrisker, och vi tittar på andra europeiska banker så har de också betydligt högre kreditrisker. Är svenska banker fega på det sättet? Jag tänker lite grann så här, det är faktiskt i år 17 år sedan vi hade den senaste finanskrisen i Sverige och i världen. Det har varit en del mindre ute i Europa. Och det beror på att vi har skapat ett otroligt robust banksystem där risksystemen är mycket bättre, balansräkningen är mycket starkare och så vidare. Och att då, givet den bakgrunden, sitta på någon slags AV och dricka öl med sina kompisar och tycka så, hörni grabbar, ska vi ta och äventyra det här systemet? Det är en synnerligen korkad idé. Av 3 skäl. För det första, skulle det här ske, det är inte så liksom att du med kirurgisk precision kan säga att du ökar kreditförlusten med 10, 20 eller 30%. Så funkar det inte. Utan det kan bli en mycket, mycket större ökning, och då får du stora samhällskostnader som alla finanskriser har. För det andra är det sämre för bankerna, därför att om de skulle ta en ökad risk måste de ta mer betalt från sina kunder. Och det innebär också att ytterligare en samhällskostnad. Och för det tredje, som kanske är det viktigaste, att bakom varje kreditförlust så finns det faktiskt en mer eller mindre en personlig tragedi. Det är någon som måste lämna sitt livsverk i form av företag, lämna sitt hus och hem och så vidare. Och att då föreslå att ska vi inte ha lite mer av det i samhället, det är bara olämpligt. Men då skulle man kunna argumentera att bakom varje konkurs finns det också, eller det finns i alla fall många företag som har svårt att få finansiering i Sverige idag. Där är vi väl överens? Helt överens. Borde inte bankerna kunna ta lite mer risk och kanske få lite större kreditförluster, men också tjäna mer och hjälpa fler företag? Jag tänker med att där finns det ett utrymme för alternativ finansiering, så som vi alla jobbar med, eller vi här jobbar med. Så att bankerna fortsatt tar sitt samhällsansvar och gör det de är väldigt, väldigt bra på ett väldigt robust, säkert och väldigt bra sätt. Gapet som föds när företag och privatpersoner inte får lån och eller liksom, ytterligare lån, där jobbar vi, och vi förhåller oss till samma regelverk. Vi innoverar innanför den ramen. Det är ett otroligt stort gap när man ska få företag att växa snabbt. Så att marknaden förändras, företag förändras, affärsmodeller förändras. Och där behöver man vara lite mer nischad, mer innovativ för att kunna supportera den förändringen och de företagen. Nu verkar det vara så att de flesta nischbanker som är noterade på Stockholmsbörsen i alla fall håller inte på så mycket med SME, utan de håller på med framförallt privat blankoutlåning. Vad beror det på att man har vänt sig framförallt inom den? Det är ju ett gott spørsmål. Det är vanskelig for meg å svare på hvorfor ikke de bankene som også driver med foretakslån har gått på børs. Nå skjer det jo litt der òg, da. Noba, som er vel den største nisjebanken på børsen, har jo sagt at de skal inn på foretakslån, og har vel gjort et lite forverv òg tidligere i år eller i fjor høst. Så det er klart at når en bygger en bra nisjebank som väldigt ofta blir byggd på bra teknologi, på bättre och bättre modeller, mer och mer data, så är det ju naturligt att en ser för sig att över tid kan en bredda sig och in i andra segment. För det är det som jag skulle vilja förstå lite mer. Hur nära ligger bankens blankoutlåning och hur nära ligger det nischbankens blankoutlåning? Och hur skiljer ni åt egentligen? Varför går man då till er, eller varför tar man inte till blankolån i en vanlig bank om de ändå pysslar med det? Som ja, alltså jag tänker ju det att det är flera grunder till det. Vi har ju byggt processer och produkter som är mer tillgängliga och som är enklare potentiellt också för kunden att köpa. För de köper ju trots allt ett produkt. Så det att vara en nischbank betyder ju att den har ett väldigt specifikt fokus och gör både produkterna och processerna och kundupplevelsen inte minst ända bättre än det är en stor bank som har fokus på allt. Och det är väl egentligen lite där clouet ligger för både dig och det här behöver man ju över tid hela tiden innovera och förbättra, för att marknaden rör sig så otroligt snabbt. Man ställer högre krav också som både privatperson och som företagare på snabbhet, flexibilitet. Riktigt. Så att man är nischad inom en specifik nisch är liksom att man behöver jobba med det precis hela tiden. Ja. Medan du pratade, Öyvind, så var Norions affärsområden uppe som en liten tårta apropå den nischbank som har mest företagsutlåning idag. Du nämnde Noba Resurs, kan man väl
foga i den skaran. Lite grann. Men tillbaka till grundfrågan, Rodney. Är det ett problem att det är för svårt för småföretag att finansiera sig idag? Eller är det inte ett problem? Har du någon uppfattning där? Ja, du kan säga med hjälp av de här nya regleringarna så har det blivit lite dyrare för småföretag att finansiera sig. För de riskmodellerna som banker har, det innebär att du behöver allokera mycket mer kapital generellt sett till ett mindre företag med sämre säkerheter. Och de är ofta mycket mer, så att säga, eller mindre diversifierade. Så du kan säga att det blir lite dyrare. Men då har du just de här nischbankerna som ändå fyllt på. Du har en väldigt bra levande obligationsmarknad. Du har en av världens mest innovativa riskkapitalmarknader och venture capital-marknader. Så det är inte brist på kapital som på något sätt hämmar småföretag. Det är det inte. Kan inte du berätta vad du gör bara för det passar in i den här? Verkligen. Och vad vi gör det är att vi vänder på kreditriskperspektivet och tittar med, det kan finnas en låntagare som inte får tillgång till ökad finansiering och mer kapital via banken. Där tittar vi potentialen. Den här potentiella låntagaren har kanske en order, en möjlighet att genomföra en ny affär. Så vi tittar mer på framtiden och tittar på hur det bolagets kunder ser ut. Och vi tar ju risk då i den allra största utsträckning mot slutkunderna. Och tar man jämför med en medelstort företag som kanske inte är tillräckligt finansiellt starkt just nu, så kan det finnas otroligt starka slutkunder. Så att vi vänder på risken och har exponeringen mot slutkunderna. Och om man tittar mer prismässigt också, är det stat eller kommuner, då är det extremt billigt funding där. Vi behöver inte kapitaltäcka lika mycket. Så att det närmar sig varandra med olika finansieringsformer. Det behöver inte vara dyrare alla gånger. Ska man tolka det som att om vi tittar på då, om vi går till blankolånsdelen, den osäkra lånen som du har nämnt en siffra på att de skulle uppgå till 60 miljarder. 600 miljarder. 600 miljarder, förlåt, ja. som marknad. När ni tittar på den marknaden och sen då lägger ut offerter, är bankerna med där och budar på dem eller liksom låter de er vara och ha den här marknaden för er själva? Det är en dynamik där som är att de största bankerna som kanske har kunden som sin som daglig bank, de säljer nog disse produktene mer direkte til kunde i kundemøtene. Og så har nisjebankene i stort sett basert seg på et distribusjonsnett som er låneagenter, låneformidlere, typ Samla, Lendo og andre. Og der er det stort sett nisjebankene som opererer i den distributionskanalen. Ja. Är det din känsla att bankerna kommer låta det här få vara lite sin egen nisch och växa? Det är ju ganska mycket pengar vi pratar om ändå. Ja, den har vuxit väldigt kraftigt och det är klart, jag kan säga att bankernas kultur ligger inte i blankolån utan det ligger i säkrade lån. Och det ligger också i deras riskmodeller. Bankernas investerare efterfrågar det också för de vill inte se kreditförluster. Så att därför du kan säga att det är en ganska bra nätverksekonomi där man har hittat olika nischer och där bankerna är duktiga på sitt. Och sen så har det öppnat upp för nischbanker, men det tror jag inte bankerna är ledsna över att missa. Du ser et godt eksempel på det nå med Swedbank som vil selge av sine blankolån som kommer gjennom Entercard i transaksjonen. Det har jo de vært ute i markedet og sagt at dette skal vi selge av, for det passer ikke inn i vår risikoappetitt, det passer ikke inn i våre systemer og måten vi tenker bank på. Så det er jo ute i markedet til salgs. Och här finns det mer möjligheter för samarbete mellan storbanker och nischaktörer, så att vi hjälper ju ändå samma kunder från både konsument och företag. Ja. Det har jeg faktisk vært borte i et annet land jeg jobbet i, hvor vi hadde et tett samarbeid med en storbank som sendte faktisk kundene til oss som nischbank, dersom kundene var interessert i et blankolån, eller hadde behov for et blankolån eller et kreditkort. Så det kan en jo også se for seg kan bli et ekosystem. Ni ligger ju på liksom helt andra då, kreditförlustnivåer, upp på 3-4% kanske. Så är det en etablerad nivå nu skulle du säga? Runt de här siffrorna, har det legat här liksom en längre period? Ja, altså kredittforlusten har jo kommet ned. Hvis du tar et lengre perspektiv, går du tilbake liksom 20 år, jeg har vært i denne bransjen veldig lenge, så lå nok kredittforlustene noe høyere, men da lå også prisingen noe høyere. Så det henger jo sammen med marginene på disse lånene. Altså for 20 år siden så kunne du ta en 20-25% rente på disse lånene. Det gjør du ikke nå lenger. Nå er vår NIM da, er på en 7-8%. Da kan en heller ikke ha råd til for store kredittforluster. Så vi jobber jo hele veien med å optimisere, balansere risk-reward, altså typ riskjustert margin. Så når en ser da på en margin på 7-8% på renten og har en 3-4% i tap, så er det fortsatt en businessmodell som fungerer.
Ja. Och då kan du jämföra det med storbankerna som har en NIM kanske runt 1,2, 1,4%. Och det innebär också just att deras riskaptit måste vara mycket lägre. Så att det är det som det handlar om, att du ska prissätta risk på bäst sätt. Absolut. Och det är det ju också. Vi har haft två bilder som har fladdat förbi men som vi har pratat. Den ena var nischbankernas kreditförluster, någonstans mellan 1,5 och 4%, och tidigare storbankernas kreditförluster som här ser vi Norion verkar vara lägst och Morrow är lite högre men mer konsumentexponerad, så det kanske inte är så konstigt. Den förra bilden vill jag understryka extra tydligt. Ser vi storbankernas kreditförluster, de var höga under pandemin, särskilt Nordeas fall, men har sedan letat sig ner till 0 och några redan under 0. Någonstans vill man ändå ha mer sprutt i systemet. Nu återkommer jag till grundfrågan. Du vill ju ha mer krediter. I USA är det mer krediter på mer kreativa sätt och också högre tillväxt. Absolut. Och det gynnar ju också företagandet, Sverige som land överhuvudtaget, att bolag får finansiering för att kunna ta nästa steg och växa, anställa mer människor, så att det är bara fördelar. Och det är där som det här gapet uppstår. Att det behövs mer krediter för att få en sund och bra hållbar tillväxt. Och det kan ju vara som så att några bolag kan behöva en nischaktör under en period. Sen är man bankable igen och då kan man gå tillbaka till banken med lite lägre riskaptit, och det går alldeles utmärkt. Så jag tror mer samarbete mellan nischaktörer och banker. Jag är ändå lite besviken att ni är överens alla tre. Ingen kan ryta ifrån och säga att vrid på kranen så blir det bättre. Ja, för att jag tror lite grann så här, vad jag tror vi försöker säga här, det är liksom att du ska se på hela paletten av finansiering. Och då någonstans, om du tittar på riskskalan här, så har du liksom här har du bankfinansiering då, som är den minsta risken, lägsta risken. Och sen har du då blankolån, och sen har du kan ha obligationslån, du kan ha high yield, och sen så har du riskkapitalet i början. Så att man måste se på hela kedjan av kapital. Och där ser inte jag att vi har någon som helst brist på det i Sverige. Absolut inte. Och det är just innovationskraft och nyskapande. Ja, då måste du vara mycket tidigare i riskskalan. Du kan inte börja liksom starta ett företag och sen få en bankfinansiering. Utan den kommer senare i kedjan. Så att du måste se hela kedjan. Och till den kedjan så har vi det som jag brinner extremt mycket för. Och det är att man finansierar working capital. Man får likviditeten i rörelse så att man kan återinvestera i sitt eget bolag. Och det behöver nödvändigtvis inte vara en direkt exponering mot ett företag som inte, av olika anledningar inte är tillräckligt kreditvärdigt. Blir du sugen på att börja med företagsutlåning också? Ja, kanske det. Ja. Vi får fortsätta diskussionen. Eller hur? Nya allianser sluts. Ja. I Jag tänker på, nu pratar vi mycket svensk marknad och svenska banker. Är svenskar generellt sett bra på att göra rätt för sig och betala? Du har varit ute i Europa och jobbat i andra marknader också. Ja, altså det er et veldig godt spørsmål. Altså, ekosystemet rundt å gi kreditt og hente kreditten tilbake, det er jo egentlig det dreier seg om. Altså, gi et lån er jo det enkleste en skal ha, og ha pengene tilbake. Det er både kulturelt, men også regulatorisk, og de ulike liksom delene av ekosystemet passer egentlig veldig godt sammen, og det fungerer veldig godt sammen, prosessen og det juridiske rundt det. Pluss kulturelt også. Så tapene i Norden generellt är nog lavare på den typen lån som vi driver med än i resten av Europa. Vi har ju väldigt bra summariska processer som säkerställer att man får tillbaka i största utsträckning. Alltså du får ju nästan alltid lån tillbaka. Jag tänker ni är båda två beroende av funding-delen också. Ni måste ju ha pengar att låna ut på något sätt. Och i ditt fall så har ni både någon blandning av obligationer och inlåning från privatpersoner. Är det rätt korrekt? Det är riktigt, men det mesta är inlåning från privatpersoner, alltså sparkonto och sparprodukter. Det utgör 90% av finansieringen vår. Och är det någon trång sektor eller finns det kapital att tillgå till hur mycket som helst? Nej, det är egentligen bara ett prisspörsmål. Alltså den som betalar högst för sparkonton, den får pengarna. Och så är det lite arbitrage med på euro, hvor det är, vi har också en presens nede i Europa, i Tyskland och Nederland och flera andra land, hvor vi hämtar eurofunding som är trots allt priset ännu lavare än både NOK och... Så bara snabbt, den blended finansieringskostnaden ligger någonstans runt? Blended hos oss nu vill väl ligga runt 2,5%. Ja. Och hur funkar det hos er? På exakt samma sätt. Ja. Så ni har även inlåning från allmänheten och har ni också utestående obligationer? Alltså? Ja, precis. Ja. Och det här lite grann som är min poäng, just det här liksom att bankerna är ju beroende av funding.
Och tittar du i storbankerna så är de extremt beroende av funding. Deras inlåning är ju, eller deras alltså utlåning i förhållande till inlåning är ofta 2 gånger större, ibland 3 gånger större. Så man är beroende. Och skulle det visa sig att risknivån höjs i utlåningen, då kommer omedelbart en effekt på fundingen, vilket innebär att det blir dyrare för kunderna. Hörrni, 20 minuter är till ända. För de som tittat på Börslunch för att få aktietips, investeringstips, jag ska inte tvinga något, men en avslutande reflektion för den som vill. Jag tycker det har varit en väldigt bra diskussion, så jag är väldigt nöjd. Men vill du slå ett slag för nischbanker på börsen som investering? Ja, generelt sett så syns jeg veldig at vi som bransje og sektor ligger relativt lavt priset. Og jeg tror det er en god oppside i det. Og alt som har med teknologi og den ting, mener jo jeg er en bra investering. Och i samband med att det här gapet på marknaden växer så är ju tillväxten inom det segmentet finns ju verkligen där. Absolut. Du kan få slå ett slag för storbanker om du vill på börsen. Eller vad som helst. Ja, nej, men alltså banker har ju varit out of fashion i år. Det har ju varit en sektorrotation in i tech och AI och hela den biten och för den del en del andra sektorer också, energi. Så att de är ganska otrendiga och vad som har skett också de senaste 2-3 åren är uppvärdering av bankerna strukturellt sett. Jag tycker den är absolut mer än motiverad. Jag tror på ytterligare uppvärdering av bankerna när man märker just att den här risknivån är här för att stanna. Det är ju min huvudtes så att säga, och det har banker eller det har investerarna fortfarande inte räknat in. Sen kommer det vara en ganska småtråkig sektor, men du får en direktavkastning på 6-8% per år och lite värdestegring på det. Säger alla dagar i veckan. Rodney Alfvén som gästas oss tillsammans med Öyvind Oanes och Jessica Sparfelt. Stort tack för att ni kom hit. Du vill säga något? Jag vill säga någonting. Jag tycker den här diskussionen är jättespännande och jag tycker det finns ytterligare saker som är väldigt intressant. Det är ett helt ekosystem. Vi har inte pratat så mycket om vad som händer när man faktiskt inte betalar. Och det finns mycket annat i det här. Framförallt det här som du pratar om, hur man raggar kunder och vilket samla och länder och vad de har för maktposition. Så jag hoppas att vi kan återkomma till ytterligare diskussioner. Börslunch tar aldrig slut. Bara korta uppehåll. Imorgon är vi tillbaka. Då blir det kanske inte just nischbank och bank, men andra intressanta diskussioner. 11.45 varje handelsdag in i evigheten. Vi ses. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.